Jag har alltid tyckt det var kul att skruva i fordon och praktiska arbetsutbildning här vill jag ha. Sen gick jag ju först idrottsprogrammet och spelade ishockey. Men valde att lägga det åt sidan för att jag ville ha en yrkesförberedande linje så att säga. Jag har alltid varit tekniskt intresserad, mekar mycket med bilar i mina dagar. Och vad är coolare då än bilar, helikopter och flygplan? Ja, roligast med att gå här det är när man får komma ut på praktiken och ut på företag och arbeta på riktigt. Det roligaste är väl att man får vara just nära flygplan och fixa till dem och sköta om dem. Praktiken är ju viktig på grund av att vissa saker är ju svårt att förklara teoretiskt. Det fastnar mycket lättare om man får gå ut och handgripligen får känna på grejen eller se den i verkligheten. Då förstår man det på ett annat sätt. Det finns så himla mycket kunskaper. Vi har mycket bra lärare på den här skolan. Alla historier. Det är väldigt god inspiration och finns väldigt mycket erfarenheter. Jag jobbar inom flygvapnet 30 år på helikopter. Plus att jag har gått skola själv som flygtekniker nere i Stockholm. Bra egenskaper för att söka till tekniker är nog. Man ska både vara ganska stresstålig, man ska vara noggrann. Man ska läsa och förstå föreskrifter. Utan det så kommer man inte vidare för det här. Man har hand om så många andras liv. Man kan inte lalla runt helt enkelt. Om man skulle beskriva skolan med 3 ord så skulle den vara intressant, lärorik och rolig. Lärorik, den är inspirerande och den är väldigt rolig. Mycket bra utbildning.